Ja, kör. Oj, och sen, oj. Jag pratar på turkiska med dig. Turkar, de är så fina. Oj. Nu låter jag kolla. Nu kolla, vänta. Ja. Wow! Ni vet inte nu låta kolla. Ni vet inte nu låta kolla. Unique production, så bra ni. Min är bättre. Simon ska hoppa och göra jungler en gång och bra. Production som